helt på artisterag igen. Det kanske senaste jag har på mig kanske. Det är ett band här faktiskt nämligen. Det är nämligen för att jag har precis kommit hem. Precis från Alingsås nämligen. Det är så att jag har på min basar precis. Och nu är det ytterligare en grej kvar som ska göras idag faktiskt. Och det är nämligen Lidköping såklart. Ikväll är det faktiskt. Klockan 7, 19.00 så drar Rångdal igång sitt gig. Så missar inte det ikväll. Så här är det att, som jag sa innan, att jag var med i basar. Det är faktiskt. För jag är med i Sosslyckkyrkan varje onsdag. Nämligen, och det står här nämligen. Tack för ditt bidrag till vårbasaren 2022. Skapat av VIP i Sosslyckkyrkan. Nämligen, och det är faktiskt. Jag är med i Sosslyckkyrkan. Faktiskt. Men det är det som jag kanske inte sagt till er. Att jag gjort en sån gång. Det här. Oj, hjälp. Så. Den här kassen har jag gjort själv faktiskt. Den här kassen har jag gjort själv faktiskt på vippen. Nu i onsdags faktiskt. Nu har jag precis kommit hem precis, som jag sa precis. För att jag ska nämligen iväg från igen och handla. Nämligen och köpa min dricka. Jag glömde min dricka i kylskåpet i praktiken igår. Så det är därför så jag köper min dricka. Men den här vloggen är inte om just att basaren är om Rångdal att göra. Utan den här vloggen är en helt annan vlogg faktiskt. En helt annan vlogg faktiskt ska man säga egentligen. Men innan jag ser titeln så ska jag säga också att passa på att säga att om ni vill se mer om mig så kommer det självklart. Det kommer ytterligare en video på det här. En video sen idag. För jag ska hem till mina föräldrar sen idag. 6:30. Säger att jag är uppdaterad. Som brukar säga att jag är uppdaterad på Facebook och Instagram. Det är bara för att jag har Facebook och Instagram nu. Instagram är numera nämligen. Och det är väldigt vuxet, verkligen. Det är fast det. För jag har aldrig haft innan, för början. Så det är därför egentligen. Och jag har haft i 2 år nu, faktiskt. Så det är dagens tidigt här också. Victoria har haft Facebook och Instagram i 2 år. Från 2020 till nu, faktiskt. Och nu har jag hoppas så här, fast det behöver jag till pappkorn innan. Faktiskt. Faktiskt, så det är därför. Jag ska hem till mina föräldrar sen, vid 6:30. Jag måste dricka någonting här nu. Jag har inte alls en ögon, nämligen. Ursäkta. Gud. Jag har nämligen satt alls en ögon med popcorn i därför. Ge mig salva till mig faktiskt. Ta sig till annat. Och det är faktiskt. Bepanten salva. Vårdar och förebygga torr och irriterad hud. Oparfumerad och utan konserveringsmedel. Dexpantenol faktiskt. Så faktiskt. Och om ni vill se mer om mig så får ni självklart. Jag har haft Facebook och Instagram i 2 år nu. Och jag har sett Rångdal på både Facebook och Instagram. Faktiskt. Jag kanske inte är säker, men jag ser kanske bara nu. För min mamma sa om det de gör förut. Igen. Sen igen. Så är det att min mamma sa till mig precis nu och jag får hem. Så att om Rångdal har spelning nära här. Ska du gå på det? Sa hon. Jag bara. Kanske. Så här bara. Men jag ska kanske inte göra det. Men om det händer så gör det. Men jag lovar inget. Jag kan inte säga att jag bor nära
åt vinyl här faktiskt, glömde jag förut. Men så var det sån här vågen är om Facebook och Instagram faktiskt, jag har haft i 2 år och jag har haft flera bilder där faktiskt. Så skicka in alla de bilder av faktiskt och kanske, vad vet jag, TikToks-videor och lite en hälsning bland annat. Var en sån sak. Jag gjorde en som tidigare med Kitty en gång här innan julen förra året. För det har så många över här, nämligen hos mig. Tindra själv har varit här själv när jag fikade. Och sen har jag hon varit här med Erik också en gång. Inte de själva utan de var med här med Vilma bland annat. Och sen har ju de tidigare och sen har jag fikat bara. Och sen har de också varit här också på Mellofest, det vet jag, med Melodifestivalen var just då. Så det är därför egentligen. Så om ni vill se mer om mig så kommer jag självklart utdatera mig på Facebook och Instagram. Om ni vill se mer av mig. Om ni vill se ännu mer bilder och ännu mer, om ni vill se mer bilder på Instagram och mer bilder på Facebook. Eller om ni vill se mer videos på YouTube eller TikTok eller vad vet jag. Som behöver finnas i varannat. Och om ni vill se mer bilder och lite, ja, helt enkelt. Lite bilder, lite kanske lite live-videor kanske. Lite live-videor och lite, ja vet jag. Ja, om ni vill se det av Rångedal så gå in på deras hemsida. För det kan man, om man går in på deras Facebook eller antingen kan ni gå in på deras hemsida eller så kan ni följa dem. Så kan ni lägga upp när det händer saker. Så bokat liksom. Och nu är det bokat med Lidköping och det är ikväll faktiskt. Jag nämnde det igår om det. Att det var idag, men idag ikväll så smäller det faktiskt. Jag har precis varit på min basar precis, ni kanske ser det. Att det har varit det. Det är så här kanske. Där faktiskt, om ni ser det här. Där. Faktiskt. Så jag har ju varit på min basar redan. Så jag är färdig med det redan. Men nu är det Rångedals del nu faktiskt. Så idag, så har, nu har jag varit på min basar precis. Men ikväll ikväll 19:00 så drar Rångedal igång sitt gig. Så missa inte det. Var på plats om ni som följer Rångedal på deras YouTube-kanal. Så om ni vill se mer av Rångedal så finns det inbokat, ska jag säga. Om du vill se så har de massa saker på gång faktiskt. Lidköping idag på annat. Och så är det Målkom i sommar. Så det kommer helt enkelt. Så kika, spara in det och kika in deras videos och sådär. Och om ni vill se ännu mer av dem så gå in på deras hemsida eller följ dem på Facebook. Faktiskt. Jag kommer att uppdatera när det händer något. Så gå in på dem helt enkelt. Och så ikväll så drar de igång sitt gig. 19:00 klockan 7 ikväll så kör vi igång. Så var på plats och var på plats i Lidköping och titta på dem. Och njut av deras gig. Så har det bäst att ni som följer Rångedal så kan ni vara beredda att se på det. Jag själv kommer vara uppdaterad på Facebook och Instagram. Så jag kommer se lite bilder och lite videos ifrån deras gig. Så jag känner inte på riktigt, det gör inte jag. Men jag kommer absolut se deras videos, deras bilder på Facebook och Instagram. Det kommer jag att göra däremot. Så ni som följer Rångedal. Ni som vill se Rångedal i Lidköping så åk dit innan och gör något speciellt vad det är. Kanske gå på checka på restaurang innan eller vad vet jag. Eller checka på restaurang eller gå på promenader eller vad vet jag. Eller gå in i centrum så länge eller vad som helst i Lidköping. Var i Lidköping i så fall. Antingen i torget eller
i hamnen, eller vet jag, eller på, kanske på kaféer eller restauranger och sånt där typ. Och ladda upp för deras gig. Så när det är dags sen, innan de kör igång, så, drar igång, så kan det gå bort dit. Någonstans kanske vid 6:30 ungefär, kanske vet jag. Antingen 6:30, 7:45 ungefär, mellan 6:30, 7:45, vad vet jag, som jag gör när det är. Antingen 6:30 eller 6:45 eller lite innan kanske, vid 6 eller vad vet jag. Eller 6:20 typ ungefär. Så gå dit och vara på plats tills de drar igång hela själva gigget. Så missar ni det. Det blir mer musik där och mer nya låtar, självklart. Både från, vad vet jag, det är från Beatles, Tidigare stad, Earth, Wind & Fire och Rondal bland annat. Och så blir det helt annat också, inte bara det. Bara själva, inte bara det, nya staden, stor band, som också självklart finns med där. Så om ni vill se mer av det, så spana in deras bilder och på Facebook och Instagram och var uppdaterad. När det är dags så smäller det. Så var på plats, hörni. Och det som följer mig på min kanal, ni kan gå in på Facebook, ni kan gå in på Rondal här ovanför mig precis just nu. Gå in på dem och tryck på dem, deras ansikten, så går vi in på deras kanal på YouTube. Från mig och Rondal, men också alla här som bor med mig och min familj, önskar vi en riktigt härlig sommar. Vi ses. God sommar, allihopa.